Nej, kom här. Stanna här. Vi ska inte ha någon grisjakt nu. Nej. Stanna här. Stanna här. Gulle, bli nu här. Får bli här. Gulle, kom här. Kom. Så ja. Ja. Det här är Gulle och jag som är ute på vildsvinssafari. Tittar lite närmare på fågelplatserna. Så är det spännande, är det? Ja, det är väldigt spännande. Är det. Ja, man får inte springa efter dem, förstår du? Nej, man får inte lov att göra det. Det är fel årstid för det, förstår du? Ja. Kände du den? Kände du att det var en kron där också? Gjorde du? Kände du att det var en kron där också? Jaså? Var det så? Ja. Men de var inte så roliga. Nej. Ja, då så. För det var nog för ikväll. Grisarna. Ett par kvällar senare ska jag försöka komma åt någon lämplig fjolårsgris. Grulle är med men får av förklarliga skäl stanna kvar i bilen. Vilket han högljutt uttrycker sitt missnöje över. Det gjorde inte så mycket för det var sugor med kultingar och nu ska vi ändå inte skjuta på så vi tar och åker till ett ställe till innan det blir för mörkt. Här är fjolingar framme, jag ser ett par stycken i alla fall. Jag ska smyga upp en liten bit till här. Får vi se. Jag har lite dålig vind, men vi har några minuter på oss innan vinden driver ner till dem, tror jag. Så, det var ett fint gäng med fjolingar där. Jag
en galt. Det var inga kultingar med, så det var bra. Jag såg faktiskt inte var de tog vägen. De sprang på alla håll och kanter. Innan vi går fram så ska vi i slow motion kolla på ett bildbevis på varför det är så viktigt att inte andra djur finns varken bakom eller snett bakom när skottet går. Det rödaktiga strecket som sticker snett uppåt vänster är alltså kulan som rikoschoterar i marken och vinklar uppskattningsvis 45 grader. Det räcker alltså inte bara att det är fritt rakt bakom viltet. Nu har det gått en liten stund, så nu ska vi gå ner och se. Leta reda på grisarna. Jag tappar bort den i kikaren och det är två anledningar. Det ser jag skruvat upp ganska högt förstoring och sen skjuter jag ju med en 300 Winchester Magnum som kickar till lite grann, så jag tappar bort den ur målbilden. Men ja, vi går ner och ser vad jag kan hitta. Nu har vi lungblod. Den har skjutit med Norma Echo Strike här, alltså en hård kula som gör ett sånt här hål rätt igenom. Så jag kan inte räkna med att de ska bli på plats, utan de kommer springa en bra bit för bra skott. Men det är ju bra lungträff, det ser man redan här. Fjolårsgalt. Jag skjuter dem bakom bogarna för att få så lite köttförstöring som möjligt. Om jag skjuter de här hårda kulorna så får marken med, som sagt, att det springer en bit. Den här har nu faktiskt lusat i vägen 100 meter och sånt. Det har varit ett riktigt bra blus på hela vägen, så jag behöver inte köra hem och hämta eftersökshunden för att hitta den. Men det hade varit en tät omplantering, så hade det ju varit lite mer problematiskt. Då hade man ju fått jobba lite grann mer, eller förmodligen hämtat hunden. Okej, då så ska vi ta och släpa ut den. Glömde jag viltdragaren i bilen naturligtvis, så får vi gå och hämta den först. Guts får lukta på sitt första gris, eller träffa sin första gris. Är det för någonting? Jag tror han är mer för kameran än han är för gris. Ja, vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Är den? Ja, du skäller på kameran. Ja, du skäller på kameran, men den behöver inte vara rädd på. Det är den där du ska ha lite respekt för. Ja, det är dem du ska ha lite respekt. Sådär, ska vi passa grisen för... Den första grisen som ska passas med en Nordic Knife, tror jag. Det var älgar som har passats innan, uppe i Norrland. Men nu är det dags för grisen. Som ni ser så är det ju väldigt kort blad. Lite speciell form för den då. PA som har tagit fram den då. Man vill ju att den ska vara lätt att skära runt in i en älg. Och så vidare och jobba med den. Ja, nu tror man har många kilo att lägga bakom, men de ska dra i alla fall. Man gör nytta av dem för engelska.